Alltså, jag slutar innan jag smäller av. Spring och lek! Men att du har honom att gå så fint i en nosrimma, det är otroligt. Ja, men vi har, alltså, han typ ger upp. Han bara, ja, jag kan i alla fall inte dra. Men här är du... Ja, det gör han också. Ibland kommer han att gå mellan knäna och varje. Ja, sådär, ja. Ja, sådär, ja. Men det är bara det att jag vet att så fort... Om jag, nu tänker jag att gud, ja, så här gör han också. Ja. Men då vet jag att om jag släpper dig, kom igen. Så går du. En duktig du. Då går han inte så fint längre. Nej. Man tänker, du måste sköta den. Då kan jag koppla. Men ja, hemma går det jättebra. Då går han koppla.